Säg hur många sekunder har jag på mig
innan dimman förhindrar när jag komma iväg. Kan det möjligen förhålla sig så att det redan är för sent att gå? Jag har packat personliga artiklar, jag har skrivit ett brev till den till dig. Jag ska göra vad jag kan, jag vill inte till, och sedan får du.